vi flytt int, vi flytt int. Nej, aldrig i vår tid. Hey. Stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Ja, stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Ja, stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Ey, stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Folket, är ni med mig? Ja! Stoppa renoveringen i Gränby. En gång till. Folket, är ni med mig? Ja! Stoppa renoveringen i Gränby. Ja! Upp med händerna så att jag ser det. Stoppa renoveringen i Gränby. Ja, jag sa upp med händerna så att jag ser det. Stoppa renoveringen i Gränby. Lyssna upp nu, jag har ett viktigt meddelande till alla småbarns, familjer och knegare, pensionärer och studenter, hela det nedvärderade folket, vi måste stå enade. Rikshem, vi ska renovera, men jag säger pass på dem upp till kamp, vi ska segra. Sluta höja hyran hela tiden, ser ni inte hur vi sliter? Yo, i en trea och till kvadrat bor jag och mina barn, ey. 6700 i hyra, har knappt råd med mat, och stamrenoveringen är i full fart. Nu måste vi flytta. Vart ska vi ta vägen, yeah? Det är praktiskt taget omöjligt att få en bostad idag i Uppsala stad. Jag säger stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Ja, stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Ja, stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Kapitalet höjer hyrorna och staten bostadsbidragen. Pengar ner i fickan på en vd istället för till mat i magen. Girigheten vet inga gränser, kapitalisterna har inga känslor. Kan de förklara för mig hur de tänker när de tvingar folk att lämna sina hem? Så vad är det som har hänt? Man höjer hyrorna med 50%. Det kanske låter som ett dåligt skämt, men folk måste flytta och läget är spänt. Hey, så vad är det som har hänt? Man höjer hyrorna med 50%. Det kanske låter som ett dåligt skämt, men folk måste flytta och läget är spänt. Stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Yo, stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Ey, stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Yo, stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Sen vi byter regering ser vi mer snedfördelning. Allt reas ut i en välfärdsnedmontering. Det sker en gentrifiering, en cementering av systemet. Det finns en anledning, det är för han som sitter i ledning. Vissa ger vinster på andras förnedring. Privatisering för din profitering. Pengar i fickan och noll taxering. Finns ingen tid för retirering, men jag ser organisering. Du undrar, finns det någon mening när folk kommer samman i en hyresrättsförening? Stoppa bostadssegregering, rösta upp programmen är en schysst investering. Men fuck deras planering, att göra om allt till en lyxrenovering. Stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Ja, stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Ja, stopp, stoppa, stopp, stoppa den nu. Stoppa renoveringen i Gränby. Folket, är ni med mig? Ja! Stoppa utförsäljningen av Valby. En gång till. Folket, är ni med mig? Ja! Stoppa utförsäljningen av Valby. Upp med händerna så att jag ser det. Hey! Stoppa utförsäljningen av Valby. Jag sa upp med händerna så att jag ser det. Hey! Stoppa utförsäljningen av Valby. Vi måste stoppa. Stopp. Stoppa.